Johan, kör. God morgon allesammans, välkommen till en vlogg. Idag så ska jag sticka till postkontoret när det öppnar klockan 3. Men innan det så ska vi städa det här rummet för att det ser för jävligt ut här inne. Så det kommer att handla om lapsa lite och sånt, men nu kör vi det. Well, nu är det klart. Jag har städat det typ 35 minuter. Det behövdes. Check this out. Här ute. Här är rent. De här är tvättade. Soffan är fri och kan sitta ner och göra videos. Tiven är uppe. Lampan är på för att jag ska kunna se bättre inne. Jag ska sätta mig och så ska jag börja redigera en 2015 video. Det räcker för mig. Det går bra här tycker jag. Thailandsråd, jag tycker det är ni. När den droppar på nyårsafton så ska ni ta och checka den. För den är rätt awesome. Så checka den när den kommer på nyårsafton, men nu så ska jag gå och äta lunch. I'm done. Nu ska jag sticka till postkontoret. Jag får skjuts av pappa. Som tur är. Slipper jag cykla. Vi har inte två stycken här, ett paket. Vi kan börja med den där. Tack så mycket. Jag har ingen aning om vad det här är. Whatsoever. Jag har en svag tanke vad det kan vara. Hello. Så det gudar vårt extra batteri till kameran. Vilket är skitbra. Och nu ska jag öppna det stora. Stort paket.
Den här simulegången är så episk så jag måste fånga den. Det var awesome, men den time så sparar jag till morgondagens vlogg. Då, för jag behöver något i början, vet du. För jag har liksom ingen just nu, så jag måste ha en till morgon. I am done! Så det är typ det som har hänt. Jag har suttit här och redigerat. Jag har haft en dusch. Där har mitt hår ser ut som fan. Jag har fått en medhjälpare. Ja, det har jag. Va? Vad är det du säger? Vad är det du säger, hunden? Hur kliar du det? Så där avslutar jag dagens vlogg. Hoppas det har varit roligare. Annars tror jag ni kommer tycka morgonens vlogg är mycket roligare. Så stay tuned for that. Och sen så får ni ta ha det så bra. Så ses vi i nästa video. Hej.